Okej, ska vi se här vad jag har i väskan. En Kongstrong för 6 kronor på Lidl. Sorry Nocco. En annan dag kanske. Eller inte. Om det blir lite mer rimlig i pris, kanske en annan dag. Igår så träffades vi, familjen. Hela gänget, eller så här. Mina bröder och mina föräldrar helt enkelt. Och det är alltid så jävla dunder när vi gör det. Vi har en grym stämning, grym kemi och så vidare. Men brorsan kom och märkte att någonting var lite off. Så han har liksom dragit på sig en jävla dunderförkylning. Och jag fick panik direkt. Alltså jag höll ju på insidan så jag släppte ju liksom inte ut det. Men jag tänkte, här går jag runt och är fett övertränad, sliten i hela kroppen, svag som fan. Och brorsan kommer och förkyld. Och jag tänker, alltså jag kommer få den här skiten. Alltså det kändes bara så jävla dålig timing. För att om du tittade på gårdagens video så sa jag att om man inte deloadar så deloadar kroppen åt dig ifall du behöver deloada. Och vad det betyder är att om du fortsätter pressa när du egentligen behöver vila så kommer det antingen att bli sjuk eller att skada dig. Och jag har liksom pressat rätt långt nu så jag tänkte oh shit, jag vill inte bli sjuk, jag vill inte få den här. Så jag har ju mina go-tos som jag tycker att detta funkar. Men sen samtidigt så tror jag också att det handlar om förväntningar. För att om man tror att det ska finnas en jävla mirakelsvar som bara löser alla problem, då funkar ju ingenting någonsin, eller hur? Men jag har mina 3 go-tos. C-vitamin. Ingen nyhet för någon tror jag. Jag tror inte någon av dessa kommer vara nyheter, men i alla fall. C-vitamin, hela tiden. Så sådana brus-C-vitamin och sen bär. Det är good shit. Därefter vitlök. Och jag är ju som jag är. Jag bara tar en vitlök, skalar av en klyfta, skalar klyftan och sen så sväljer jag den som en tablett med lite vatten. Och jag förstår att vem som helst kanske inte kan göra det. Men jag är en sån person, jag kan fylla en näve med tabletter, slänga in det i munnen och svälja det med en klunk vatten. Jag tror att man blir så när man har tagit tabletter tillräckligt många år att det finns liksom inga gränser. Utan det som går in i munnen, det går att svälja. Så jag bara sväljer en klyfta vitlök och jag gör det typ två gånger om dagen kanske. 3. Och sen den sista, det är ingefära. Och jag är inte helt säker på detta. Men tydligen ska typ vissa grejer i ingefären kunna typ dö ifall det blir för hög temperatur. Och därför så har jag blivit lite mer skeptisk till det här med att göra ingefärs te. I alla fall med kokande vatten. Så jag är lite skeptisk till det här med ingefärs te nu. Men det jag gör är att jag bara skär upp en bit ingefära och sen slänger in det i munnen och tuggar på den och sen sväljer. Och kanske tar ett glas vatten med det. Så det ska liksom bara ner för mig. Och i min erfarenhet så gör dessa 3 sakerna extremt stor skillnad. Sen ifall man är om man redan är sjuk, det är man ju redan sjuk, men då är det fucked liksom. Vad ska du göra? Jag tror att det ska vara liksom ta dig ur. Så tricket är att så fort man misstänker någonting eller så fort man tror någonting, bara rakt på sak. Bara, jag behöver C-vitamin, vitlök och ingefära nu. Så jag fixade det igår och nu har jag liksom varit uppe konsistent med det liksom, att C-vitamin, ingefära och vitlök in hela tiden. Och jag tror att jag kommer slippa att bli sjuk. Jag hoppas det. Jag hoppas verkligen, verkligen det. Så här 7 veckor ut så vill man inte bli sjuk för att det kan sabba allt. I övrigt, jag har liksom, förut när jag tävlat så jag tänkte att ja men det spelar ingen roll hur man ser ut fram till tävlingen, det är bara tävlingsdagen som gäller. Men mer och mer har jag börjat observera att de som ser bra ut på scenen är de som också såg jävligt bra ut 3 veckor innan tävlingen. Och det kan vara det att de bara är i bättre form för att de tog sig i form. Och de som trodde att de skulle kunna tömma bort vattnet sista dagen, liksom, de hade kanske lite mer än bara vatten att tömma. Alltså att de inte riktigt var i form då helt enkelt. Oavsett så har jag tänkt, alltså mitt mindset har liksom gått över till att jag vill helst vara 95% redo 4 veckor ut. Så om 3 veckor så vill jag vara 95% framme.
Och då blir det bråttom, kan jag säga. För att jag är inte 95% framme nu. Men jag gör väldigt tydliga framsteg hela tiden. Så att jag fortsätter och jag hoppas att jag är 95% redo om 3 veckor. Och vi får se, helt enkelt. Inga fat burners inne alls. Alltså det här är det närmaste jag kommer till en fat burner och det är koffein. Så liksom ingen growth, ingen cleanse, ingenting. Liksom inga fat burners. Och nu skulle jag ju självklart aldrig få för mig att använda någonting som är olagligt. Men rent hypotetiskt, om jag hade liksom, ifall Bass liksom till exempel skulle vara på tävlingssatsning, vilket han är by the way, då kan han ju liksom slänga in det när det börjar bli jobbigt. Så att han har liksom växlar kvar att lägga in ifall det behövs. Han kan liksom, han kan bestämma sig för att ja, men nu jävlar, alltså nu går det tungt, det är jobbigt, okej, ja, men slänger på lite Clenbuterol till exempel. Growth är rätt så dyrt, tyvärr. Och det fucking suger att growth är dyrt. Och det är inte i närheten av så dyrt som det har varit en gång i tiden. Men det är fortfarande... Det är inte så mycket bang for your buck. Men ska man säga, det är liksom det absolut freaking bästa man kan ta. Men det är inte så mycket bang for your buck liksom. Så det är den som suger. I övrigt kan jag säga att jag har vissa dagar som är tunga, som går tungt. Som, jag menar, jag la ut en video här om dagen liksom. Och det var fan för jävligt då. Och då hade jag ju... Jag mådde inte bra då av flera anledningar. Men i allmänhet, om man snackar så här på diet, energinivån, vart är energinivån någonstans? Så har jag vissa dagar när det är tungt. Och sen har jag vissa dagar som idag när jag bara flyger upp på sängen och är redo att attackera världen och redo att ta mig in till gymmet och så vidare. Och jag börjar återhämta mig nu också för att som jag sa tidigare, det är deload. Och för mig innebär egentligen deload mer att jag bara börjar om på en ny träningscykel. Så jag börjar om direkt. Jag behåller samma, lika tunga vikter, jag sänker inte vikterna och jag kör fortfarande lika många reps, så lika nära failure. Skillnaden är att jag drar ner volymen så lågt det bara går, vilket för mig pretty much betyder ett set. Alltså det betyder ett set per muskel, men det ska vara ett bra set. Det ska vara ett set som träffar muskeln jävligt bra, jävligt clean och stimulerar det, och sen hela vägen till failure eller kanske en rep i reserv. Det är så här, det är fin balansgång det där liksom. Men jag går på känsla i stunden. Så idag så tänkte jag, ja men vad ska jag köra och deloada idag? Och sanningen är att jag har träningsverk överallt. Jag har ont i kroppen helt överallt liksom. Men jag tänkte att ja, men jag kör igenom benen och armarna. Så jag tänker ett set hamstring curls, ett set bensparkar. Jag kör typ aldrig bensparkar, men nu behöver jag göra någonting för quadsen som inte kräver så mycket återhämtning. Någonting som är skonsamt för centrala nervsystemet. Och bensparkar är bäst då. Och sen så tänker jag ett set triceps, förmodligen triceps pushdowns. Och sen ett set biceps. Det kan hända att jag kör 2 set triceps och 2 set biceps. Det kan hända, jag får se liksom. Det kan hända att jag inte kan låta bli. Och det är alltid den här fina balansgången när man, liksom, när man börjar återhämta sig igen. Tack vare deloaden. Så börjar man liksom få tillbaka motivationen igen också. Man vill gå in i gymmet och attackera vikterna. Men det är viktigt att hålla igen lite grann. Hålla sig lugn. Hålla sig så att man inte går in för hårt, för snabbt. Och det leder till att man måste deloada för tidigt. Alltså det innebär att man liksom säger att du kan pusha 6 veckor utan en deload. 6 veckor bara bygga muskler. Men om man liksom känner att jag är supermotiverad och jag vill träna mer. Och så bara kör man mer volym. Och då kanske du bara pallar 4 veckor eller 3 veckor. Och i helheten så tjänar man mer på att inte luras av sin motivation. Och gå in och köra mer än vad man borde köra. Det är samma sak där. Alltså, det är principen att se helheten istället för att vara fast i den lilla stunden. Lilla nuet. Det är verkligen ett vinnande koncept. Så att... Jag hade ett jävligt bra. Fan vad det är att se helheten och inte nu liksom. Just det, dropset. Jag har upptäckt att om jag ska göra ett produktivt dropset så vill inte jag nå failure på den tyngsta vikten. För att om jag når failure på den tyngsta vikten så kommer jag få så mycket, mycket mindre utav de andra vikterna. Alltså när jag sänker vikten kommer jag inte kunna hämta lika mycket. Så att ifall jag stannar, säg 2 reps i reserv på den tyngsta vikten och sen sänker jag. Och sen så kör jag igen. Och sen på nästa, när jag sänkt ett steg kanske jag stannar med en rep i reserv. Och sen sänker jag. Och sen så kör jag till failure. Helheten kommer jag ha hämtat in mycket mer arbete. Mycket mer volym. Mycket mer produktivt. Mycket mer stimulering på muskeln.
än om jag nådde failure redan på den tyngsta vikten. Och då kommer jag säga, ja men du måste ju nå failure. Ja men jag når failure sen med den lättare vikten. Jag når failure oavsett under droppsättets gång. Frågan är, hur mycket ska jag hämta ut på vägen? Jag kommer ta mig från start till failure oavsett. Men hur mycket kan jag mjölka vägen? Hur mycket kan jag hämta av resan dit? Och idén som jag upptäckte är att man kan få mycket mer av resan dit ifall man inte hetsar failure redan från början i ett droppset. Och vi vet ju om, alltså nu är jag en bro, jag brukar ofta kunna säga saker som är bro science och så vidare och säga, jag behöver inget bevis, det här är vad jag tror på och det är ju sant, men när det kommer till denna punkten, vi vet om att det spelar ingen roll hur tung vikt du använder, alltså inom within reason liksom, det måste vara rimligt, men tränar man till failure kommer muskeln växa. Så varför behöver man nå failure på den tyngsta vikten i ett droppset? Du behöver inte det. Du kan droppa vikten tidigare, hämta ut mer volym och arbete, stimulera muskeln bättre och ha bättre isolering på muskeln på sättet som helhet ifall man droppar vikten innan man når failure. Och det är en sån här relativ att i stunden så vill man ta det till failure för man är så djupt inne i sättet, i grind-moden. Liksom att man ska göra det här nu. Att man vill ta det till failure, men ifall man bara kan lugna ner sig och bara, jag kommer nå failure, men nu är det smartare att droppa vikten lite tidigare för att hämta mer volym över sättet som helhet. Det är vad jag har kommit fram till. Jag menar sen, så blir det bara när jag tränar själv. För tränar jag med någon annan, då kommer de skrika på mig tills jag når failure på den tunga vikten ändå. Och sättet kommer inte alls vara lika produktivt, men det är liksom, det är så det blir när man tränar med andra. Ibland så får man liksom göra på deras sätt. Och man ska inte lura sig själv och tro att det är avgörande ifall man får göra det på sitt egna sätt eller deras sätt. Liksom. Tränar man med andra så får man gå tillbaka till de absolut mest fundamentala principerna och inse att man bygger muskler även fast man inte gör det på sitt egna sätt man brukar göra det på. Jag skulle säga att den här var 6,5 av 10. Den var inte jättegod. Men det var helt okej. Jag har hellre denna än ingen alls. Och den här kostar 6 spänn. Och en Nocco kostar, ska vi säga 24 bara för att det är fin matte, för då går det in 4 stycken. Vi säger det, jag vet inte om den kostar 24 eller om den kostar 30 eller 20. Vi säger att en Nocco kostar 24 för då blir matten fin. Jag tar hellre 4 såna här än en Nocco. Det kan jag säga straight up. Och jag menar inte att hata på Nocco för de är säkert skitgoda. Jag bara menar att mannen, priset, Jesus mannen, vilket pris. Fy fan vad de måste tjäna pengar de där. Alltså de måste tjäna mycket freaking cash. Jag vill berätta en sak till innan vi går in i gymmet. Och det är angående påfyllningen jag gjorde, refeeden. Eller hög carb-dagen, eller hur man än vill formulera det. Jag fyllde på med kalorier. Och så vill jag uppdatera er hur jag tänkte, vad jag gjorde och vad resultatet har blivit. Och även vad jag tror kommer hända. För att sanningen är att jag har inte fått se... Det har liksom inte gått tillräckligt många dagar för att jag ska veta exakt allt hur det gick. Men så här var det. Jag var depleted. Jag hade tappat vikt rätt så snabbt på slutet. Så att jag hade deffat, jag hade tappat vikt. Och sen på slutet hade det liksom bara gått ner liksom en bit så. Och då sa jag, ja men nu är det dags att fylla på. Så jag hade tappat 3,5 kilo ungefär och det hade gått snabbt på slutet. Jag fyllde på med 3800 kalorier. 750 gram kolhydrater. Jag börjar mer och mer tänka i kolhydrater, att räkna allting i kolhydrater istället för kalorier. För att jag räknar ändå under fett för jag bara håller det så lågt som möjligt. I alla fall, vikten åkte upp igen. Upp till lite över 80 kilon. Så att jag gick upp ungefär 2 kilon på den refeeden. Och sen sakta sen dess har jag tappat mellan 2 och 5 hekton om dagen. Så att min kropp har liksom städat upp sig. En dag åt gången så har jag tappat mellan 2 och 5 hekton. Av den vikten. Och nu börjar jag komma tillbaka där nere. Jag är inte nere på den lägsta vikten jag var tidigare. Men jag börjar nå den här. Ungefär där jag ska ligga. Viktmässigt. Och nu efter jag gjorde den refeed. Och vikten ställdes ner. För varje vikt som jag var på. Så var jag hårdare och torrare. Än vad jag var första gången jag var på den vikten. Så att efter jag fyllde på. När jag väl gick ner i vikt. Så såg jag bättre ut på den vikten jag var än vad jag såg ut första gången jag var på den vikten när jag deffade. Om ni är med, om det gör sens liksom. Så basically så ser jag att den här modellen kommer nog funka jävligt bra.
Så att så fort min vikt är så pass låg att jag vet om att jag är tömd på glykogen, kommer jag fylla på igen. Och beroende på hur många dagar det tar nu innan min vikt är nere på en ny lägsta, det kommer avgöra hur mycket jag fyller på. Men jag misstänker att när det har gått en vecka från förra påfyllningen, då tror jag att jag kommer vara på en ny lägsta vikt. Och jag tror att det smartaste är att göra en lika stor påfyllning som jag gjorde förra gången. Och se om det blir exakt samma process igen i att kroppen ställer upp sig där med mellan 0,2 och ett halvt kilo om dagen, liksom per dag jag vaknar upp. Vi får se helt enkelt, men det är ungefärliga planen just nu. För att om jag inte hade haft någon tidspress överhuvudtaget och jag gör detta och varje gång jag gör det så ser jag bättre ut på samma vikt, då är det ju en vinnande modell. Det är liksom så jävla uppenbart. Det är bara att fortsätta liksom. Nu måste jag ju komma i form också. Så att vi får se. Jag måste göra detta lite grann på öra. Jag måste göra detta lite grann. Ju snabbare man kan anpassa, ju bättre kommer resultatet bli. Men där har vi i alla fall resultatet av påfyllningen. Vi går in och kör. Vi börjar med hamstrings. Jag kommer köra ett set. Jag kommer värma upp och sen så ses vi på första setet. All right, hamstrings. Så som jag sa innan idag, bara ett set. Så det måste bli bra. Det måste bli bra. Kan inte fucka runt med denna. Jag ska hålla. Satan. En till. Jag spänner någonting i nacken där. Ja, det släpper väl. Quads. Detta ska bli lite spännande. För att i och med att jag inte brukar köra... Fan, syns ju ens. Ja. I och med att jag inte brukar köra bensparkar, så jag är förmodligen inte jätteduktig på övningen. Så det blir intressant att se hur mycket jag kan få ut av den. Hur mycket jag kan få ut av ett set. Man tänker ju att bensparkar, det är väl bara sparka med benen, eller hur? Och jag tror att det är sant för nybörjare. Och kanske intermediates, vissa. Men sen blir det lite mer to it, liksom att få fina djupa kontraktioner i quadsen och så vidare. Vi får se. Vi får se, jag gör det bästa av det. Och förhoppningsvis så räcker det med ett sätt. Kom in djupt här, okej, nu kör vi. En. Två. Tre. En till. Ja, det var bra. Nästan lite för tung vikt. Men det var ett bra sätt. All right, så triceps nästa. Maxat magasin. Så får vi se hur många reps det blir. Så det är ett riktigt sätt, men... Det är låg volym, så det kanske bara blir ett sätt, kanske ett sätt till. Vi får se, vi får se. Mm.
detta kändes. Detta kändes i triceps. Han pissljus, ingenting syns. Ja, skitsamma. Blir ett set till. Känns som att ett set till. Be good for me. Be good for me. Upp, okej. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Oh, mot 20, mot 20. Nio. Tio. Elva. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 en del. Oh. Perfect. Freaking perfect. Biceps nästa. Biceps. Jag känner för att dra med kabel och ibland så känner man för saker. Ibland känner jag för hantlar, ibland känner jag för stång. Nu känner jag för kabel. Jag tror att anledningen varför jag känner för kabel är för att jag är lite så här. Det är ju deload, eller hur? Jag är inte återhämtad. Och den känns som att det är väldigt lite stabilisering i axlar, skulderblad och så vidare. Det är väldigt, det är en lätt övning för kroppen som helhet, om man säger så. Så jag vet inte, jag bara känner för denna. Så vi kör denna. Så ser vi hur den känns. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. En till. Oh, good shit. Nu ska jag gå och spotta en polare. Okay. Så på 15 börjar 12. 12 börjar bli tungt. Men du vet om att du har 15 där någonstans. Ja, 15 har. Siktar vi. Jag är med dig. Behöver du... Vi siktar på 20. Är du en sån att du stör dig ifall jag nuddar den? Eller jag kan vara med dig? Nej. Okej. Okay. Det är mest min full range of motion som jag är mest. Okej. Okay. Yes. Ska få se vart jag kan pressa från. Ja. Okej, okay, let's go. Kom igen. Nice. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu, nice. Kom igen, 11, 12, 13. Kom igen. 14, fortsätt. 15, fortsätt. Fortsätt. Fortsätt, kom igen. Nice, håll det på benen, kom igen, fortsätt. Pressa med benen. Into core, benen, kom igen. Kom igen, fortsätt. Jag är med dig, det är lugnt. Du har mycket marginal. Fortsätt. Ingen jävla paus, fortsätt. Jag är med dig, kom igen, fortsätt. Jag är med dig, kom igen. Jag är med dig, kom igen. Kom igen, nu kör vi. Kom igen. Oh, fint djup, kom igen. Direkt. Oh, detta djupet, en till, kom igen, en till. Ingen vila, kom igen. Jag är med dig. En till, kom igen, en till. Kom igen. Ja, det är grymt. Ingen jävla mes. Kör en tid för biceps. Det känns som att jag ska nog fan kunna återhämta mig från det.
Efter det man såg i benpressen precis. Okej. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Tolv. Tretton. Fjorton. Femton. En till. Oh. Oh, that's it. Så här, knappt ens pump för att det är så lite volym, men bra mind muscle connection i alla fall, minst sagt. Okej, så jag tänker en liten snabb ab check i alla fall. Jag har inte så jävla mycket pump just nu att flexa med för att, ja men deload som jag sagt 100 gånger nu. Men jag tänker att vi kan i alla fall checka abs'en i alla fall. Se hur fan jag ska lägga den här micken. Sätt den på byxan. Blir mindre och mindre. Tajtare och tajtare. Tack så mycket för att du kollade på videon. Jag hoppas du gillar den och jag hoppas att vi syns imorgon i nästa avsnitt av Det Dagliga Stålet. Ha det fint.